Nej, det finns ingen yoghurt med vanilj, rabarber, mango. Alltså det närmaste är vanilj, rabarber, mandarin eller rabarber, mango, Guatemala. Guarana står jag. Ja. Guarana. Ja. Ja, men det kan jag köpa. Ja, då gör jag det. Puss, hej. Guarana. Varför har en fruktsmaker som att ens vet vad det är? Har man någonsin hört någon säga: nej, nu vore det jäkligt gott med en guarana. Eller, älskling, köper du ett kilo guarana när du handlar? Nej, men hej! Men det var ju inte igår, alltså. Nej, du... Hej, Alex, hur är läget? Hej. Bra, bra. Ja, bra. Vad fan är det här? Är det någon kompis till Anna, eller? Själv? Ja, men det är toppen, toppen. Mm. Tre ungar, så att gud, det är full rulle där hemma. Okej. Okay. Ja, skild visserligen, men jag lever livet i alla fall. Så. Ja, då. Mm. Kan det vara ett gammalt fyllerag? Och du jobbar som tandläkare, hörde jag någon sa, eller? Så blev det. Ja. Tandläkare blev jag. Och du då? Ja, men gud, du vet hur det är. Kvar på samma gamla ställe, så. Ja. Så du är kvar på samma ställe? Mm. Ja. Precis. Kvar på klippat och klart, så. Ja, ja. Bor fortfarande i Fisksätra. Ja. Så det är lite status quo där, kan man säga. Ja. Ja. Och Linda var ju inne här om veckan också. Du vet, Linda Ryckert. Ja. Hon flyttade till Bromma. Gift med någon kille från Lund. Ja, klippat så och klart. Fiskis. Vänta nu, det är ju hon. Det är ju Sofie. Sofia! Gud, vad kul att se dig, Sofia. Du ser så annorlunda ut. Asså? Nej, men du har ju... rasat fullständigt. Gjort något med håret, va? Har du inte det? Gud. Alltså, det kommer du ihåg, min sann. Ja. Du har ju verkligen uppmärksammat av det. Ja, just det. Ja. Och du har ju verkligen blivit lik din pappa. Jaha. Ja. Ja. Mm. Ja, men nu måste jag sticka, för ungarna sitter i bilen, ja. Och du vet hur det är. Ja, men, så, ja, men det är jättekul att träffas, detsamma. Verkligen. Kul, Sofie. Ja. Ja. Hej, hej. Hej. Skämta om. Jag ser väl inte ut som min farsa heller, va? Jag är väl ingen gubbe, liksom. Åh, fan, vilken jobbig musik! För jag bara... regn hos mig. Jag har tånat. Hallå, älskling! Hej, hej! Det ska handla om vatten. Men vad är då den kemiska beteckningen för vatten? Är det R2? Alltså, vad är det för människor som ringer in och svarar på såna här jävla idiotfrågor, liksom? 099305. Det var fint. Vad är det här? Det är inbjudningarna till Viktors kalas. Viktor 5 år. Var med och fira Viktor 5 år på lördag. En oförglömlig upplevelse med musik, mat och festliga fyrverkerier. Ja, 57 inbjudningar blev det. Alla på dagis bjudna och så alla på gatan mellan 3 och 6 år. Men alltså, han fyller ju 5. Han fyller ju inte 50. Ja, men Fredde, det är så här barnkalasen ser ut nu för tiden. Vad är det här? 4-rätters buffé? Ja. Och vem har gjort den här? Den här ser ju professionell ut. Har du anlitat en festfixare, eller? Men Fredde, jag var tvungen. Lussan gör alltid så. Vad har Lussan med det här att göra? Därför att Gustav fyller 5 år nu på fredag. Och hon kommer säkert ställa till med världens kalas för honom. Just det, jag måste ringa en kille om tårtklagen. I samarbete med Kalasfixarna AB. Vänta, har du fått någon offert på det här? Gud, måste ju deala. Blå linoleum, det är lite snyggt. Alltså, hur kan man lägga blått plastgolv? Du, förresten, tycker jag börjar bli gammal. Inte fan skulle jag lägga ett plastgolv om jag hade så snyggt parkett. Nej, jag håller med. Men du, svara på frågan nu då. Nej, tycker du själv att du håller på att bli gammal, eller? Nej, men jag vet inte. Jag vill ju veta vad du tycker, liksom. Nej, jag har alltid gillat britsblandning, hörru. Mm. Kom igen, nu svarar du på frågan nu. Nej, jag tycker inte att du är gammal, nej. Inte? Du är ingen pojksporing längre. Nej. Men du är en otroligt fräsch 39-åring. Tycker du verkligen det? Ja, det tycker jag. Man skulle kunna tro att du var 37. Nej, men...
Om man fick ha lite täckkräm här och var. Tack för det, Anna, älskling. Vill du smaka lite gubbgodis? Men det är ju nötter i det här, är det inte det? Jag vet inte. Jo, det tror jag. Gud, jag måste hämta glasögonen. Är det inte kallt här inne? Alltså samtidigt kan jag känna lite så här hummer. Surprise liksom kan jag känna lite. Ja, faktiskt. Det är förresten, hur går det med Viktors kalas? Ja, men det går bra. Det går jättebra faktiskt. Vi har bestämt oss för att vara på stranden. Så vi ska ha partytält och mat och lek. Och, ja, men det kommer bli jättekul. Vad kul, jättekul. Ja. Alltså vi kunde känna lite så här att det blev kallt att vara ute. Så vi hyrde observatoriet ut på Holmen. Åh, oh, shit. Mm. Alltså vi har ju gasolvärmare om det ska bli kallt såklart. Ja. Och sen så har vi beställt 4-rätters hamburgermeny från Texas Longhorn. Men det är ju en klassiker, absolut. Vi kollar ju på det först faktiskt. Men vet ni, Grand Hotel har ju år en kalasbuffé som, ja, det är lite nyttigare för barnen. Det var lite thai, lite libanesiskt, lite blandat så här. Otroligt fräscht alltså, så vi kommer ju köra på den. Men gud vad roligt med något nytt. Sen ska vi kolla på Rotatoy efter buffén i Freddes hemma bio. Det kommer ju barnen tycka är så kul. Jättemysigt, verkligen. Alltså, vi kunde känna lite så här att vi vill ha klassisk levande underhållning istället. Så att vi har hyrt Tommy Trollkar. Vadå, skämtar du? Nej, jag skämtar inte. Alltså han kommer dit, trollar lite för barnen en halvtimme och så går han. Alltså det blir ju självklart kalasets höjdpunkt. Ja, absolut. Har ni bokat någon artist? Ja, gud ja. Jättelänge sedan. Vad trevligt då. Tack så mycket. Tack. Hej älskling, tack. Vi ses. Hej. Det är Chris och Jonas. De ska hjälpa oss att boka en artist till Viktors kalas. En artist? Ja, men precis. Som en clown eller trollkarl. Man måste det. Det är liksom inte optional som du brukar säga. Kostar? Ja, det beror på om man bokar såklart. Klart. Finns mat till dig där? Har du lagat? Nej. Jag har beställt hem från Grand. Hej älskling, jag har jobbat dygnet runt i en månad så finns det mer pengar. Åh, vad bra. Det börjar faktiskt bli lite kallt här nu. Oj. Så, jag går och jobbar mer. Ja, vi ses sen. Hej. Jo du, det var en sak till som jag tänkte på. Alltså jag vet att vi har pratat om det här och att du har sagt nej. Men Viktor har ju tjatat och tjatat så länge om en labrador. En hund. Ska vi inte ge efter då, på hans födelsedag? På en sån liten mussig muff. Du skulle tycka det var så mysigt också. Har jag någon val? Nej. Då fixar du det. Och så ringer du till någon djuraffär och så. Du, köp inte några partytält bara, för Alex har flera stycken. Och sen här då? 525 spänn. Den här, hörde inte partytältet eller? Nej, det där är en duschdag. Du, vet du vem jag träffade på ICA häromdagen? Nej. Sofie Malm. Snygg Sofie, kommer du ihåg henne va? Är det sant? Ja. Wow, Sofie, hon var ju rena drömmen. Ja, skojar du? Kommer du ihåg vad hon sa när hon inte ville dansa? Nej, jag såg inte i fötterna. Nej, fy fan. Men vet du, jag kände knappt igen henne. Hon var ju typ 9-10 i plugget. Och nu var hon femma högst. Alltså hon har rasat så mycket. Så är det som ett skåp. Förvånar mig inte alls. Utseendepoängen konvergerar ju med åren. Vadå menar du? Utseendepoängen konvergerar med åren. Ja, och vad... Men kolla här. Här är de snygga i plugget. 8 och däröver. Och här är de fula. 4 och därunder va. Så går åren och de snygga här, de ser sämre och sämre ut. Medan de fula, de finniga, du och jag va. Vi växer till oss och så blir vi snyggare och snyggare. Och vid en given tidpunkt här så möts båda de här två. Så har vi alla samma utseendepoäng. Vad då vi fula? Vad har jag för poäng menar du? Du är femma. Jag vill ingen femma. Jag vill för fan en sexa, sjua i alla fall. Kom igen. Nej. Du var en trea i plugget idag och du är en femma. Du är lite som en räntefond. Du växer till dig lite grann varje år va. Blir snyggare och snyggare. Du kommer sluta som Karl Lagerfeld. Sofie däremot, hon är som en framfabaxi. Hon börjar här uppe och så bara pladask. Okay. Idag har ni samma marknadsvärde. Teoretiskt har du en chans på henne idag. Teoretiskt. Vet du, jag är inte intresserad av Sofie så det spelar liksom ingen roll. Varför tog du upp det då? Nej, jag bara kände så här. Är det här våran dröm liksom? Bo i samma kvarter som vi föddes i. Käka samma parmiddagar som våra föräldrar gjorde. Glo på tv varenda kväll. Nej, men jag tycker inte vi ska klaga. Vi har det bra. Vad menar du? Vi lever bra. Vi äter bra. Vi bor bra. Vi är friska. Vi spelar bingo. Vi åker färdtjänst. Och så länge avföringen är jämn så finns ingen anledning att klaga. Låt livet ta sin gång. Spänn av. Ja, du kanske har rätt. Är en femma bara? 12 000 kronor för en labrador. Ja, på ett ungefär. Om du vill ha en renras idag med kontrollerad stamtavla så. Ja. Min fru har bestämt att jag ska gå i konkurs innan helgen. Så what the hell? Tar ni Amex? Nej, alltså vi säljer ju inte hundarna här direkt.
utan du måste vända till en hunduppfödare. Det här är en djuraffär, är inte det? Jo, det är det, men så ser reglerna ut i alla fall, tyvärr. Ja, har du telefonnummer till någon hunduppfödare så kanske kan plocka upp en på vägen hem? Nej, alltså jag tror att de har 8 veckors leveranstid på dem, så det kan nog bli lite svårt. Ni har ingen restlager. Vad krävs egentligen för att komma helskinnad ur en semifinal? Det är ni där hemma och era preferenser som styr. Och så har vi ju självklart en fyrhövdad panel av förstå sig påare som ska tycka sitt också. Let's dance. Men vad gör du? Ja, men vi kan inte kolla på det här varenda fredag. Va? Kan vi inte hitta på, kan vi inte gå på restaurang eller någonting istället? Men vi har ju precis ätit, Anders. Men sluta nu. Sätt på tvn, det är ju semifinal. Jag vill ju se det här. Jo, men älskar. Alltså, kan vi inte gå, vi går på en klubb då. Vi går och dansa eller någonting. Kan vi inte göra någonting? Gå ut. Ja, men gå ut och dansa du om du känner för det. Jag är fin med att jag vill vara hemma, Alex. Jag trivs här nu, jag har gjort det där. Gjort det där? Vadå det där? Nej, men festa och vara ute till fyra och supa och dricka och hascha och dansa. Hasch, har du rökt hasch? Har du knarkat? Ja, men jag har väl rökt på någon gång, typ som alla andra på scenskolan. Ja, men det är ju precis det här jag menar. Jag har ju inte gjort det, jag gick ju tandläkarhögskolan. Det var ju bara en massa plugghästar från Iran och folk som inte kom in på läkarlinjen. Det hände ju ingenting där. Jag har inte rökt hasch. Var glad för det då. Nej, jag är inte glad för det. Nej, jag ska, nu ikväll ska jag ut. Vare sig det hänger med eller inte. Jag ska ut. Gå ut då. Ja. Vem ska du gå ut med 9:30? Vem ska du ringa? Det är många killar som tänker som jag. Jaha. Ja. Okay. Ska du försöka sova lite då, älskling? Så du orkar med imorgon. Det kommer bli jättestort kalas imorgon. Jag vill inte ha något stort kalas. Vill du inte ha något stort kalas? Men det kommer ju bli jättekul. Jag vill inte ha något stort kalas! Men gubben, du var ju på kalas med Tobbe Trollkarl och allt. Det var väl jätteskoj? Nej. Vad vill du ha för kalas då? Bara du och mamma. Och hunden. Okej. Okay. Men några kompisar vill du väl ha? Nej. Inte det? Vad jag än gör blir det fel. Nej. Det är Lussans fel. Var hon som började? Ja, vad gör vi nu då? Avboka allt. Kan man göra det så sent? Jag vet inte. Jag får väl försöka. Och du måste skaffa den där hunden alltså. Jag får kolla på Blocket eller någonting. Hallå, Fredrik Schiller. Tjenare, det är Alex här. Alex, tjena, läget? Jo, men det är bra. Du, fan, ska vi inte gå ut ikväll? Ta några bärs och så här. Vad säger du? Oh, nej. Det kan inte jag göra. Vadå kan inte? Kom igen nu. Jag måste få tag i en labrador. Ja, men det är lugnt. Vi ses en annan gång. Alex! Tjena, Abbe. Det är Alex här. Du, har du lust att gå ut ikväll? Ja, men då det får bli en annan gång. Hej. Tjenare, det är Alex här. Du, har du lust att gå ut ikväll? Nej, okej. Ja, tjena, det är Alex här. Jag bor på Örtagårdsvägen här nere vid kyrkan. Vi brukar morsa på varandra. Jag bor nästan tvärs över gatan här. Tjena, det är Alex Lövström här från 9A. Nej, okej, jag förstår. Ja. Hallå, hej. Det är Dr. Lövström här. Nej, det är ingenting om tänderna, utan jag tänkte bara höra om du ville gå ut och ta en bärs ikväll eller något. Nej, jag är gift och sådär. Jag vill bara... Nej, förlåt. Jag bara... Tjena, det är Alex här. Hur är läget, Ove? Ett 4 dagars liftkort. 850 spänn. Ja. Och 1100 för 5 dagar. Men då lönas det ju inte att ta flera dagar. Och jag sa det till och med receptionen. Så här kan ni inte ha. Ni får se över den här modellen. För att det är liksom... Alltså, det vet du, jag har så jäkla ont i fötterna. Vi borde ju ta en taxi istället. Jag är helt nörd. Nej, men vi sparar ju 50 pix på att ta tåget. Ja, det är ju varsin Berts. Vart ska vi förresten? Kalmar. Det ligger precis här. Men vad fan... Vad är det här? Broccoli ädlospaj. Ja, men det låg... Vad kort. Ursäkta, killar. Förlåt. Kalmar, ska inte det ligga här? Kalmar, nattklubben. Ska inte den ligga här? Karma, menar du? Karma, ja. Karma. Yes. Precis. Har den flyttat, eller? Vi låg på Storgatan, men det är stängt. Det var typ 4-5 år sedan eller någonting sen. Ja.
Ja. Men, och nu då? Vad menar du? Alltså vad är det som gäller nu liksom? Tog ni tåg från Upplands Väsby då eller? Det måste vara dyrt med taxi. Ove. Äntligen. Tjena, hallå, hej. Tjena. Det är fullt tyvärr. Fullt? Ja. Hur menar du? Det verkar inte fullt här. Vadå? Så är det. Men fullt, varför släpper tyvärr. In dem här och varför får de komma in då? Det är väl inte tyvärr. Där är det farsorna på stan eller? Ja, eller hur? Ja, kul. Gör så här istället. Gå upp på Kungsgatan. Där ligger Golden Hits. Golden Hits. Jag tror att det är mer än grej. Golden Hits. Visst. Ja. Yes. Prova det. Golden Hits. Då kör vi på det. Det var gulligt. Bra tips, hörru. Det är tydligen fullt där inne. Ove. Ove. Hej, hej. Det var jag som ringde om hunden. Jag ber om ursäkt att det är lite sent och sådär. Jag ska ha till ett kalas imorgon. Vänta. Okej, det är en sån, ja. Den där, det där är ingen valp, va? Nej, 11 år. 11 år, åh fan. Är den benet, är den trasigt eller? Den verkar svårt att gå. Den är gammal, okej. Okay. Ska du ha hunden eller inte? Jo, eller... Ja, jag vet inte. Nu, jag har betalt 4 runder och du 3, så det inte blir något tjafs. Det är så jävla tråkigt när det blir... Skitsamma, har du sett vem som sitter där borta? Det är Sofie! Va? Sofie Malm från Samskolan! Ser du? Fy fan! Kan det vara kär i gymnasiet alltså? Ja, nu, skål! Skål! Skål på det! Men fan vad hon har rasat. Tycker du? Hon har rasat. Ja, för fan ser du inte det? Men det är konvergensteorin, det är inget konstigt. Vad sa du? Konvergensteorin. Det är liksom... du vet, alltså när man är... De som är unga och snygga, de blir liksom fulare med åren. Ja. Och de som är fula när de är unga, de blir lite snyggare. Alla pensionärer är ungefär lika snygga, eller hur? Ja, ja, ja. Hon var en 9 i plugget och jag var kanske en 4. Men nu är vi 5 med bägge 2. Kurvorna har gått ihop. Så nu har jag chans att få henne. Jo! Jo, ska vi slå vad? Nej, du har inte en chans. Det har jag visst. Ska vi slå vad? Okej. 100 spänn. 20 spänn. 20 spänn taget. Håll gluggar öppen. Somna inte nu, Ove. Nej, för fan. Du har inte en chans, Alex. Hur är det? Det är någonting jag vill säga dig. Ja, men till Silve. Man måste ha Silve. Sofie! Nej, men... Tjena! Alex! Tjena, kul! Hej, Alex! Ja, hej. Vad kul var att se sist på ICA där. Ja, vi var handla samtidigt. Efter alla år liksom. Ja. Ja. Ska vi inte dansa lite? Nej, nej. Nej, jag har så ont i fötterna. Men tack ändå. Jättegulligt. Okej, ja, men jag vet du var toan ligger? Är den... Ja, runt hörnet tror jag. Ja, det är, den är det. Ja. Ja, men jag... Ses vi en annan gång på ICA kanske? Ja, det gör vi. Hej, hej, hej. Vad säger du om jag säger 300 kronor för hunden? Inte bra. Om jag höjer då lite och säger 500 kronor? Inte bra. 1000 spänn får du. Inte bra. Nej, inte bra. Inte bra. Det är det. Oh, du får 1500 spänn då, men då vill jag ha kopplet och den där halsbandet där också. Så. Så, varsågod. Det var köra. Okej, okay. Vad heter han? Turbo. Turbo? Turbo. Turbo? Hörru, Turbo. Nu ska vi gå. Tack då. We'll be right back.
leva ut i hundrade år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i hundrade år. Va? Vad är det? Hunden kan inte gå, pappa. Jo då, det här är en valp, förstår du. Då den växer på sig sen och då växer benet ut. Jag sa att den skulle funka. Vad fan ska jag göra då? Ja, nu kan du ju inte göra så mycket. Ja, jag känner mig ganska klar här nu så att jag tänkte dra. Ja, skicka en faktura bara, va? Ja. Tack så mycket. Tack. Ja, ja. 5 år, grabben. Känns det då? Ja. 30 000 spänn för ett 5-årskalas för familjen, va? Det är absurt ju. Och Markoolio. Hon är tydligen tvungen att boka av honom senast 24 timmar innan. Plus 10,5 för ny höftkula åt hundjäveln. Du kan ju rädda 500 liv i Sudan för de pengarna. Antagligen. Du, förresten, den här konvergensteorin gäller bara om man inte känner varandra sen tidigare. Känner man varandra sen skolan, då gäller klassfestsyndromet. Klassfestsyndromet, vad är det för något? Jo, men en gång nörd, alltid nörd. Alltså, ta en kille, ett mobboffer, och så går tiden, och så blir han framgångsrik och sådär, va? Kan få vilka brudar som helst. Men när han kommer tillbaka till en klassfest, då värderas ju han på samma sätt som han var i skolan. Det vill säga en mobboffer, va? Så du har inte haft en supp på Sofie idag. Nej. Ja, okej, det kan vi ju bra att veta. Ove då? Skulle Ove Sundberg kunna få Sofie? Ja, det är ju orealistiskt, men det är inte orimligt. Men hur då? Ja, Ove är ju ett troll för fan, och en tönt. Jo, fast han var ju ganska halvcool i den mellanstadiet. Det var inte för 28 han blev en tönt. Du däremot, du var ju en nörd i hela högstadiet. Jag fick ju ligga för dig i alla fall. Nej, det fick du inte. Jo, det fick jag. Hallå, vem låg du med? Alla i handbollslaget.